Halt! Sådär. Då är man ledig. Nå, nu har hon hunnit beklaga sig. Är hon inte olycklig, va? Hur är vädret där ute? Det blåser halvstorm. Ska vi dansa svärdsdansen? Vem ska Kurt få se på? Nej, ta bojarernas intåg istället. Edgar, snäll. Känner du till den? Du! Alice i köksförklädet, kom och spela! Kom, sa jag! Nu har du baktalat mig! Ja. Bara. Vi måste ha en läkare. Jag går till telefonen. Jag vill inte ha någon läkare. Du måste. Jag kör ut honom om han kommer. Jag skjuter ner honom. Vill du ge mig ett glas vatten? Jag blev tvungen. Förlåt mig. Att jag inte är frisk. Stunden är kommen som du väntat så länge. Som du aldrig trodde skulle komma. Telefonen fungerar inte. Där har du för ditt gränslösa övermod. Jag tror jag blir sämre. Försök att få hit en läkare från stan. Ja, det får bli per telegraf då. Kan du telegrafera? Ja, det kan jag. Alltså, gå på då. Åh, så falsk hon är. När ni väntar på svaret från stan så går jag till doktorn och talar med honom. Här blir det svar om en stund. Men kom fort tillbaka, Kurt! Han är snäll, Kurt. Så förändrad. Ja, det är sin fördel. Synd bara att han skulle råka in i vårt elände just nu. Jag undrar hur han har det egentligen. Märkte du att han inte ville tala om sina förhållanden? Jag märkte det. Men det var ju heller ingen som frågade honom. Tänk hans liv och vårt. Jag undrar om alla människors liv är likadant. Har du känt några lyckliga? Nej. Jag undrar vad jag har för sjukdom. Vet du vad jag tror? Att Kurt gick och kommer inte tillbaka. Vi är förbannade. Vad säger du? Vi ser inte hur alla människor undviker oss. Det föraktar jag. Här kommer svaret. Tyst! Jag hörde. Ingen har tid. Undanflykte. Det är packet!